Hej och välkomna till veckans Calcio-TV. Hade ju sagt nu innan inför en avsnitt att vi skulle ha med oss en gäst, men tyvärr blir det lite strul med det så att det kommer nästa vecka. Började under lördagen så mötte Spal mot Empoli. Tempostark match, väldigt underhållande. Frågetecknet angående Empolis spel, eller ja, när man var en man mer under i stort sett hela andra halvlek så lyckades man inte förvalta läget och vinna med 2-1. Och ändå så fick Spals Kurtic MVP av matchen spelade. Han gjorde 2 mål för hemmalaget. Caputo i Empoli fick revanschera sig själv lite. Men jag tycker ändå det var svagt utan Empoli inte kunde förvalta sitt. Ja, vad ska man säga. De var en man mer i, som sagt, under hela andra halvlek. Och det skulle man förvalta mycket bättre. Starkt utav Spal, verkligen. Omgångens match. Vad ska jag säga? Fiorentina-Juventus. 3-0 till Juventus, laget från Turin. Lite stora siffror i mina ögon. Inte just med att det blev 3 mål i matchen, men just att Juventus gjorde alla 3 målen. Ronaldo kunde fått se det gula eller till och med det röda kortet efter sin stämpling i första halvlek. Man har ju sett, ja, jag syftar på att man just sett liknande situationer och folk och spelare har fått se det röda, i alla fall definitivt det gula kortet utav samma eller liknande incidenter. Ja. Men annars tyckte jag var väldigt underhållande match igenom. Jag tyckte det var rättvist resultat. Men som sagt att just Juventus är 3 mål. Inget större frågetecken med att Fiorentina inte lyckades trycka in ett. Kanske 2 då Simeone, Giovanni Simeone var väldigt nära. Men väldigt underhållande match. En till match som blev väldigt mycket mål i då. Sampdoria-Bologna. 3-1 i halvlek stod det till Sampdoria och de kunde egentligen spela av matchen. Underhållande match. Underhållande första halvlek tyckte jag. Känns som att båda lagen bara körde på lite så. Ja, de spelade bara på helt enkelt och målen fick komma lite som de ville. Sampdoria hade en enkel dag på jobbet, minst sagt. Bologna ser oerhört blek ut för tillfället, tyvärr. Söndagen så var det Milan-Parma. Fin lunchmatch. Jag tittade på en halvlek. Var sådär. Första halvlek var väl sådär. Men direkt andra så är Parma 1-0. Det var tung start för Milan. Men Milan klarade matchen genom ändå att göra 1-1 genom Cutrone. Och sen avgörande 2-1 på straff. Jag tycker att det var rättvist Milan-vinst. Men kunde vara nära krysset då. Om man tänkte skulle inte Milan fått med sig den straffen i slutet. Ja, eller i slutet av andra halvlek liksom, så tycker jag ändå att krysset hade ju varit rättvist. Man kan diskutera straffen då. Det tog så kallat på en Parma-spelares armhand. Och det har hänt liknande situationer i år. Och förra året då man gick in och tittade var och inte dömde straff så. Ja, om hade domaren friat den straffsituationen så hade nog inte sett många klagat. I alla fall inte jag. Frosinone i Calgary 1-1, en av de tråkigare matcherna under helgen. Såg den i efterhand, det var inte så mycket mer att säga när han var tråkig. Calgary går dit ändå och får ett kryss med sig. Frosinone får ett kryss med sig på hemmaplan. Känns som att Calgary ville bara inte spela av matchen, men just ett kryss är helt okej. Helt okej resultat för bortaplan så. Sassuolo Udinese 0-0 och det var verkligen matchen. Trodde skulle sluta mållöst. Ganska uddalös match med inte så jättemånga farliga chanser. Och tror ändå båda lagen kanske är nöjda med just någon av resultatet. En annan match som jag tyckte var rolig var ändå Torino-Genoa som slutade 2-1 vinst i Torino. Jag har snackat mycket om att Torino inte lyckas eller kan göra mål och svårt att säkra sina lättare matcher. Men den här matchen kanske inte var den lättaste för hemmalaget, men man förtjänade vinsten genom att, ja, förtjänade vinsten efter att bra Genoa tappade matchen genom ett rött kort på Romolo. Som gör en Nigel de Jong-repris. Belotti är tillbaka på målprotokollet, straff, men visst, väldigt viktigt. Väldigt viktigt Torino, de har redan klättrat upp att de är på en Europaplats. Så de är lite bakom topplagen så och jagar, men viktigt för Torino som sagt att Belotti är tillbaka och gör mål. Chievo Lazio 1-1. Chievo är ju aldrig lätta att möta på Bente Godin, men ja, Lazio hade det väldigt svårt att göra mål. Men det lossnade först för hemmalaget Chievo genom att de gör 1-0 genom den rutinerade Pellicer.
Immobile, viktigt att han får komma med målprotokollet igen. Gör 1-1. Kevo kan göra avgörande 2-1 målet i 89 ungefär då Patrick räddar Lazio på mållinjen. Så att det var helt klart svängigt. Lazio var också väldigt nära flera gånger att kunna göra 2-1 målet och vinna matchen. Men de hade det svårt att göra mål helt enkelt på Bentegodi och that's it. Andra matchen som var omgångens match, om man säger så, det är Roma-Inter. Målrik match. Det var, bo, var borde varit inblandat tidigare. Roma skulle ha straff enligt mig när Zaniolo vänder upp i första halvlek, men ja. Det kan ju folk säga att han filmar och sånt, men enligt mig så var det verkligen en träff och det var väldigt konstigt. Tyckte jag att domaren inte valde att titta på situationen ens. Jag är dock imponerad av Romas hantering av matchen ändå. Men ändå kritiskt mot Cristante och en sån dispositionsspel under hela första halvlek. Tyckte de ryckte upp sig nu i andra. Men eller, jag twittrade till och med ute på Twitter att de var väldigt dåliga i sitt defensiva positionsspel. De var helt ur position så att Inter kom in väldigt bra framför Romas mittbackar bland annat. Inter tyckte jag kunde avgjort matchen när de ledde med 2-1. Men ja, tyckte det var inte slarvigt men lite rättvis för Roma kanske, men lite slarvigt om inte att ge Roma straffen som gör 2-2. Jag tycker båda lagen var väldigt nära avgörande mål. Alltså båda lagen var nära på att göra mål de sista kvarten, 20 minuterna, så kunde svängt lite var som. Under måndagen så åkte Napoli till Bergamo och mötte Atalanta där Milik räddade Napoli från, inte ett fiasko, men ja, räddade Napoli från en lite tyngre bortakryssmatch. Jag missade första halvleken dock, men som jag läst och tittat nu efterhand så var Atalanta inte alls så bra i första och Napoli kunde väl gjort flera mål. Men andra halvlek tyckte Napoli var helt klart bättre. Det syntes att Ilicic saknades för Atalanta. Även Alejandro Gomez tycker jag har vikit ner sig de senaste 4-5 matcherna. Jag har inte alls kommit upp till nå och Atalanta valde att krympa ihop sista, vad ska man säga, halvtimmen, 25. Och Napoli hade allt svårare att komma till chanser, men Atalanta hade då stora chanser att trycka på för kontring. Så som de gjorde och var väldigt nära på att kunna konta in 2-1. Men Milik höll sig fram och med ett perfekt avslut kunna ge, ja, 3 poäng till sitt Napoli. Om vi snackar upp omgången som kommer, eller snarare Coppa Italia som spelades nu i mitten av veckan, så tar jag resultaten lite snabbt. Det var under tisdagen så tog Benevento mot Cittadella, där Benevento vann med 1-0. Bologna vann hemma mot Crotone med 3-0. Sampdoria vann hemma mot Spal med 2-1. Under onsdagen så möttes Novara mot Pisa, där Novara vann med 3-2. Mötte Catania på hemmaplan och vann med 2-1. Kevo förlorade hemma på Bentegodi mot Calgary. Och nu när jag spelar in under torsdagen så står det 1-1 mellan Genoa och Entella och senare ikväll spelas Torino mot Sudetrol. Men om vi snackar upp omgången som kommer så är det riktig pangmatch under fredagskvällen. Det är Juventus-Inter. Nangolan out, missar matchen. Bentancur är osäker. Annars har Juventus Can, Khedira, Alessandro och Barzagli som missar. Omgångens match definitivt. Fredagskvällen är räddad. Ser Juventus som favoriter här. Inte jättestora favoriter, men favoriter. Inter har varit bra senaste 5, 6, 7 matcherna tycker jag. 2-2 mot Roma var lite på underkant, men jag tycker ändå var för rättvist. Hade Inter inte slarvat till med straffen så hade de nog inte vunnit den matchen. Men ja. I vilket fall så tycker jag inte så jättemycket mer om matchen man kan säga. Det är två topplag som möts och frågan om Inter kan störa Juventus Scudetto-jakt. Båda lagen har Champions League kommande vecka men ska inte störa dem då de spelar den här matchen på en fredag kväll och fredagsvila. Under lördagen så möts Napoli Frosinone. One way street för Napoli. Jag tycker att Napoli ska ju vinna den här matchen. Det tycker nog många utav er också. Vinstet måste också för Napoli för att kunna haka på racet. Krysset mot Kevo var lite, inte som ett fiasko, men det var inte alls bra. Ja, jag tror på enkel Napoli-vinst. Jag har inte så mycket mer att säga om matchen. Calgary-Roma. Calgary hade förvisso en Coppa Italia-match nu i veckan mot Kevo borta. De vann med 2-1.
Med lite rotation så, men man tänker ändå det blir en extra resa för hela Calgary-truppen som var med. Så ett sånt lag som kanske inte är så van att spela en extra match mitt i veckan, så ser jag det som ett plus för Roma. Roma ser ut som favoriten nu inför. Jag tycker jag var imponerad av dem hur de hanterade situationen mot Inter då. De har fler nyckelspelare borta. Calgary är som sagt svåra att möta på Sardinien, men jag tror Roma bortser det hindret att flyga dit och så, att de ska kunna lösa en bortaseger för Romlaget. Lazio och Sampdoria. Som sagt, Coppa Italia var nu i veckan och Sampdoria gästades av Spal. Sampdoria vann med 2-1. Roterade en aning, men 2-1 vinst tyckte jag var väldigt komfortabelt. Pluset för Sampdoria då var att de hade en hemmaplan. Men som sagt, det är mitt i veckan omgång för dem. En extra match och annat fokus. Men jag tror på Lazio inför den här matchen. Sampdoria har historiskt sett är inte bra i Rom. De har inte levererat i Rom så. Men Immobile är på väg tillbaka till sin målform, så ser jag inget annat. Några mål i matchen, men att till slut så vinner Lazio. Söndagen så är det en fin lunchmatch där. Det är Sassuolo mot Fiorentina. Hemmamatchen mot Catania blev kort sagt enkel vinst för hemmalaget. Sassuolo roterade en aning. Stort plus för Sassuolo att det var hemmamatch. Så som de spelar mot Fiorentina hemma, så slapp de att ta flyget eller bussen båt över till Sicilien och till Catania för att spela borta. Sassuolo saknar fyra spelare inför, och det är två stycken som saknas mer än andra. Det är Boateng som ska vara fortsatt skadad, osäker inför matchen, men sen har Adjapong som har skadat sig och är borta året ut. Fiorentina måste vända på den mindre bra formen just nu. Förlusten mot Juventus sved med 3-0, men så innan den matchen hade de fyra raka oavgjorda resultat, så det är dags för dem att komma tillbaka på det vinnande spåret. Empoli-Bologna. Bologna spelade Coppa Italia nu i veckan och vann komfortabelt med 3-0 mot Crotone. Empoli ser jag som favoriter då ändå, för att Bologna är väl inte det laget heller som är vana att spela mitt i veckan någon gång och sen vända om. Skulle ställa om och sen spela Serie A nu på helgen igen. Bologna ställer nästan upp med ordinarie startelva mot Crotone. De vann ju förvisso med 3-0, men kommer självklart finnas lite trötta ben. Offensiva Empoli kommer nog göra minst 2 mål mot Hellanders Bologna. Parma-Chievo. Inför den här säsongen måste jag säga två bottenlag, men Parma är ju ändå bland, nästan uppe bland Europaplatserna och sniffar. Chievo spelade förvisso hemmaplan i veckan Coppa Italia, men de förlorade med en liten B-betonad 11 med 2-1. Det större utdragsäkningen i mina ögon var nog Chievos mäktig Pascal Marcel Liris, 20-årig anfallare, ytteranfallare som gjorde mål i matchen. Jag tyckte han var en av de spelarna som stack ut under hela matchen i mina ögon. Men jag ser Parma som favoriter, hemmastarka Parma. Udinese Atalanta. Jag har inte så jättemycket mer att säga i matchen, att Atalanta fick stryk senast. Rättvis Napoli-vinst. Jag tror de kommer höja sig nu dock inför det här, att de kommer få ta tag i taktpinnen lite, man ska säga, att de kommer gå lite hårdare in på vinst. Udinese är hemmastark och jag tror på en jämn och bra match. Genoa Spal, så är det två lag som spelar Coppa Italia i veckan nu. Men som spelar in där, så spelar Genoa mot Entella 1-1 fortfarande. Spal åkte till Genoa och mötte Sampdoria där de förlorade. De kämpade tappert men förlorade med 2-1 och därav åkte ut. Har ingen favorit inför matchen, men en av de mest spännande matcherna under den här helgens omgång tycker jag. Lite tycker Spal spelar charmerande fotboll. Och förhoppningsvis så fortsätter de med det säsongen ut och sen kunna hålla sig kvar i Serie A för att kunna klättra vidare på sitt fina projekt. Men två lag som i stort sett samma tabellplacering, så jag tror på en jämn match. Spal spelar bra fotboll, men det känns som att Genoa har lite fördel med hemmaplanen. Sen har vi omgångens sista match, Milan-Torino, där Torino får lite mer vila än de andra lagen i Coppa Italia då de spelar på söndagskvällen. Sudetrol ska inte vara något problem alls, de spelar senare. Och jag tycker Torino har kommit igång, som är redan uppe på en Europaplats igen. Som sagt, innan att de är lite bakom toppen och jagar och sniffar lite. Milan har varit väldigt, väldigt bra, de ska ha beröm. Hur de hanterat den här skadesituationen och fått med sig viktiga poäng. Inför matchen så är jag väldigt, väldigt osäker på vilka som är favoriter. Jag tror nog krysset är närmast. Jag tycker Torino är faktiskt ett bra bortalag. Och då kommer det definitivt göra det svårt för Milan. Och det känns som att Milan inte riktigt är
är liksom tillräckligt edge, har tillräckligt bra edge just nu att kunna avgöra en sån här match som man behöver göra mot ett, inte topplag, men ändå topp 5, 6, 7 lag. Det var veckans Kallsur-TV och jag kommer återkomma nästa vecka och nu inför jul som är lite specialavsnitt, lite uppsnack serie B, troligtvis lite serie C hur det ligger till i de andra andra ligorna neråt i Italien och därav mer gäster. Tackar återigen för all bra feedback och alla ni som lyssnar betyder oerhört mycket. Ciao!